Polisen arbetar efter teorin att Lisa Holms kropp transporterades från ladan i Blomberg, där hon mördades, till Martorpsgård i en silvergrå Volkswagen. Charan. Men i den beslagtagna bilen har inte ett enda spår från 17-åringen hittats. vilket förbryllar Lisa Holm mördades i ladan mitt emot det kafé i Blomberg där hon arbetade. Fem dagar senare hittades hon död i en byggbarack vid Martorpsgård. Nerius Milivicius har åtalats för mordet och han misstänks ha tejpat den döda Lisa Holms huvud, mun och hår innan han la henne i den bil han hade tillgång till i sitt jobb som gästarbetare i Blomberg. Familjebilen av märket Volkswagen Charan observerades av vittnen i och kring Blomberg vid Lisa Holms försvinnande. Fordonet togs in för teknisk undersökning först flera dagar efter mordet. Då fanns det inte ett enda spår efter 17-åringen i den. Polisens teori är att den misstänkte Nerius Bilevicius lindade in Lisa Holms kropp i plast eller i en matta innan han lade den i bilen. Vilket enligt polisen skulle kunna vara förklaringen till att det inte fanns några dna-spår efter flickan i fordonet. Den mor misstänkte 35-åringen själv förnekar brott och säger att han aldrig träffat eller sett Lisa Holm. Hans advokat Inger Rönnbäck vill inte lämna några kommentarer före rättegången, som inleds på onsdag.